Thank you. And I think I will keep speaking in English for a little while because Jakob and Heli are still online, I think. And actually, Jakob and myself, we have the same role in the organization called Accessible EU, which you can see if you're in this room, you can see the banner saying Accessible EU Center. So I'm the national expert for Sweden in this organization, which was funded by the European Commission last year. I will need to move, okay. And Jakob is the national expert for Estonia. And Heli was recruited by the national expert for Finland. So Accessible EU is an organization meant to facilitate implementation of European accessibility laws all across the EU. So I asked my colleagues in these other countries to provide good examples so you can get some kind of an outlook into the other countries. And while we have you online, I think I will we don't have them online anymore. Oh, that's too bad. Då är det lika bra jag pratar svenska, tror jag. Vad synd, jag hade tänkt fråga en av era frågor från tidigare. Men då går jag över till svenska. Och då har jag lite bildstöd om Accessible EU. Då kan jag bläddra fram till det då. Det var dem och här kommer jag då. Per Lannerö heter jag förresten. Jag vet inte om jag introducerar mig själv, men så heter jag. Och representerar idag då Accessible EU, ett europeiskt resurscenter för tillgänglighet, heter det. Samarbete för att göra EU mer tillgängligt för personer med funktionsnedsättning. Så det som det här projektet, som för närvarande är 4-årigt, ska göra, det är att stödja genomförande av europeisk reglering då, inom tillgänglighetsområdet. Och stärka förmågor inom tillgänglighet. Och då tänker jag att det här eventet idag är ett led i detta. Vi försöker att stärka förmågorna, hjälpa banksektorn specifikt idag. Inte hela vägen, men ett par steg. Tillsammans med en central aktör som PTS då i Sverige. Och just det med tillsammans är ett ledord inom Accessible EU. För att vi behöver samarbeta och det har kommit fram. Även bland bankerna så finns det ambitioner att samarbeta. Och det är ju bra. Även om de flesta tillgänglighetsinsatserna är ganska enkla i sig, så är det väldigt många och det är väldigt lätt att tappa bort någon. Och det är väldigt krävande att testa saker med många olika funktionsvariationer. Och därför tänker jag att det är en stor fördel om man kan lära av varandra, dela till och med kod, dela design med varandra. Ni hörde från användarorganisationer, det finns ett intresse av att bankapparna ska likna varandra till och med. Så det finns faktiskt ett egenvärde. Nu kanske det finns andra egenvärden i att de ska inte likna varandra. Det är möjligt ur någon sorts konkurrensperspektiv. Men det finns åtminstone en sida som önskar att det ska vara lite enhetligt. Och då är det inte så tokigt att kunna dela med varandra. Så samarbete är bra. Det sker en del dokumentation inom Accessible EU. Det finns en länk någonstans på, ni som har registrerat det här, ni kommer få hemskickat utvärderingsenkäter och sånt. Och då finns det länkar till Accessible EUs sajt. Och där finns det lite material. Det finns studier. Hur ser läget ut i olika europeiska länder vad gäller tillgänglighetsreglering? Och vad finns det för goda knep? Det finns faktiskt en hel bank där på deras sajt med smarta satsningar. Tips och råd hur man kan göra. Så det är en av ambitionerna. Och så har vi då så här event. Det här är ett av 88 stycken som görs i år runt om i EU. Alla EU-länder gör event. I Sverige blir det 3 stycken. Och jag samordnar dem och gör det då i det här fallet tillsammans med PTS. Och har gjort det tidigare med PTS och med andra organisationer. Kommer troligen att göra tillsammans med IAAP i september. Och kommer troligtvis att göra ett till i november. Som ni får hänga på om ni vill. Det är alltid gratis att delta i de eventen. Sen gör Accessible EU en del kartläggningar och studier också. Och det innebär att jag får skicka ut enkäter eller jag får fråga myndighetspersoner. Hur ser det ut i Sverige? För att kansliet för Accessible EU som sitter i Madrid
ska kunna sammanställa så att politiker och så här får veta hur ser läget ut, kan vi jämföra, kan vi dra slutsatser. Några av de organisationer som håller i det här projektet, det är då framförallt Fundación Once. Jag kan inte spanska, men jag tror man säger typ så. I Spanien, det är motsvarigheten till Synskadades riksförbund. Men de är väldigt rika har jag förstått, för de har deras motsvarighet till Postkodlotteriet eller något sånt. Så det är en kraftfull organisation. De har 10-tusentals anställda om jag inte är felinformerad. De driver det här, så det är en kraftfull aktör som är jätteduktig. Och sen till sin hjälp så har de en organisation för tillgänglig turism, heter ENAT. European Disability Forum, det är alltså europeiska motsvarigheten till Funktionsrätt Sverige. Som vi har med oss här. Har vi Tor kvar i lokal? Ja, Tor har gått. Men det är alltså Tors Bryssel-motsvarighet. Funktionsrätt Europa kan vi kanske säga på svenska. Sen har vi organisationer för äldre i Europa. AGE eller AGE eller hur någon säger. Och några universitet och några konsultföretag och lite olika. Och sen finns det då experter i alla EU-länder. Här är namnen på dem, ni behöver inte läsa igenom dem. Men tittar ni efter den svenska flaggan så är den sist där och då står mitt namn. Och tittar ni på Estland så står det Jakob Rosin som ni just har hört. Jag tänkte inte säga så jättemycket mer, men här har vi faktiskt webbadressen accessibleeucenter.eu. Och då är det center med RE på slutet och inte ER. Där kan ni hitta mer om projektet Accessible EU. Och om ni vill scanna den här QR-koden som jag visar på skärmen nu så kan ni registrera er för att få nyhetsutskick. Alla inbjudningar till olika event i Sverige och annanstans. Faktiskt, det pågår, man kan delta i event digitalt och även resa om man nu vill det. Det sker nästan varje vecka. Olika saker. Så det kommer vara någon... Vad är nästa? Det handlar om... Man tar upp standardisering inom tillgänglighet. Tar upp alla möjliga intressanta teman. Byggd miljö för den som är intresserad av det. Ja. Och jag tänkte inte säga så mycket mer. Men om ni har frågor om Accessible EU så finns jag här ett tag till. Och vi har halkat in på vår frågestund. Så det kan komma frågor om Accessible EU eller om någonting annat som vi har tagit upp idag. Tack.